33 gånger 9 är 2b och 2bc. Vux. Och 33 10 är 2c. En triangel har hörnen, som ni ser här, negativ 2 och negativ 6. Skulle kunna göra det direkt där. 2 och 4. 2 och 4 där. 8 och 0 där. Skulle kunna göra linjer på den, infoga. Så att vi ser. Där har vi. Kopiera hit. Så. Den andra. Kopiera hit igen. Ja, mycket, mycket lättare. Okej. Okay. Den som vi skulle räkna här, om vi räknar den här, vi säger bara att den här är mittpunkten då. Mittpunkten M1 ser vi. Och den här är M2. M sub 2. Och någonstans här, jag vet inte om det är sant. Men jag kallar den M sub 3. Den här är negativ 2, negativ 6. Den här är 8, 0. Och den här är 2 och 4. Okej, så M sub 1 först. Så får vi X först. Någon ringde så har vi M1 nu. Så har vi X koordinaterna först, negativ 2 och 8, dividerar med 2. Och i koordinaterna, negativ 6, adderar med 0, dividerar med 2. Som ger oss M1 är 3 och negativ 3. Det ska vara där. Okej, där är det. Där är 3 och negativ 3, som ni ser nu. M2. M2 mellan 2, 4 och 8 och 0. X-koordinaterna först. 2 plus 8 dividerar med 2. Och sen vi har 4 plus 0 dividerar med 2. Så vi skulle få M2 som är 5. Alltså 10 dividerar med 2 är 5 och 2. Var är vi? 5 och 2. Ja, det var nästan. Där är det. M sub 3 är x-koordinaterna först. 2 adderar med negativ 2. Dividerar med 2. Och sen i är 4 adderar med negativ 6. Dividerar med 2. Så har vi M sub 3 som har 0. 2 adderar med negativ 2 är 0. Och vi har negativ 2, negativ 1. Det ska vara 0 och negativ 1. Det ska vara där. Okej. Okay. Ja. Då har vi fått dem.